practical joke. Vad fan är du? Och vad har du då? Manhattan eller vad har du för någonting? Nej men herregud, det här går ju inte. Fattar ni? Jag har vunnit 1 miljon i alla fall. Ja, jättebra. 10 år sedan har vi slut, för 17 år sedan. Hörrni, lägg av nu. Det här går ju inte. Vi kan ju lika gärna dra lott, eller hur? Låt vi gör det, vi gör. Vi låter Joel bestämma. Joel? Ja, han får köra. Joel, han får bestämma. Joel får bestämma. Okej? Okej? Okej. Joel? Mm. Drömmer du? Nej. Nej. Säg ett nummer. 27. Alltså, de har inte börjat med riktigt så många hästar än på Valla, men vi kan inte bestämma så här. Du får lov att hjälpa till. Men vad kan man välja på då? Ja, men skit i det. Säg ett nummer. 5. Det är Black Riddle, du. En klar högoddsare, om man säger så. Kamel. Jag säger 5. Ja, men vi har ju sagt det. Då bestämmer vi det. Sådär. Kan man vara med, eller? Ja, alltså om jag ändå ska vara med och förstöra ert system så kan jag lika gärna vara med och betala, eller hur? Alltså, du får gärna vara med om du vill, men du ska inte känna att du måste. Du vill ju bara på skoj. Nej, men du ska inte Jaha. Perfekt, men då kan vi ju gardera sexan här. Nej, jag vill inte att ni garderar. Då är inte jag med. Vad ska vi göra med den här då? Det får ni säga. Det kan ni bättre än jag, men jag... Ja. Okej. Okay. Så, sådär, så. Blir det bra? Vill du ha en avskrift? Nej, säg till om det blir något bara. Ja, det är nog ingen större risk. Du vet, Black Riddle. Ja. Miljonbygge.